på er och välkomna till en ny vecka på Handelsträdgården. Idag är det måndag och jag är här med min vän Fredrike. Får du vinka? Ja. Som sköter det tekniska medan jag skördar. Vi har stulit, kan man säga, en liten mammatid tillsammans. Vi ska åka in till stan och lämna blommor och du ska till optiken. Och våra barn leker hemma. Så det här är egentligen min lediga dag. Men så är det ju när man är egenföretagare. Då finns det inte några riktigt lediga dagar. Man gör alltid någonting litet för sitt företag. Och idag så levererar jag blommor till Asta. Och har skördat amarant. Och nu har jag skördat solros. Och igår var jag här också och förberedde lite dahlia, lejongap, blomstermorot och tagetes. Så ska vi paketera det här och skjutsa iväg det. Och alldeles innan Fredrike kom hem till mig så ringde jag också till ICA i Ingelsta. För förra veckan så levererade ju jag 3 hinkar med blommor som test till butiken. För att se om de skulle kunna tänka sig att vara intresserade av att sälja närodlade blommor. Och det är de. Så nu ska jag börja tänka på vad jag ska leverera till dem på onsdag. Så det tycker jag ska bli kul. Idag är det tisdag. Det är slutet av juli. Det är en lite kyligare dag och det är lite skönt med omväxling från varma dagarna. Idag är jag ledig. Och då undrar ni förstås, vad gör hon där? Men då är det så att det passade bäst för Otto att jobba idag. Och för att han inte ska vara helt själv på bygget så är jag här och bara hänger och gör lite så här saker utan krav. Och det är väl det kanske som kännetecknar i allra största grad det här med att vara egenföretagare. Det är att man jobbar lite när som helst och man är också ledig lite när som helst. Så är det i alla fall i mitt fall, att man kan styra mycket över arbetstiden, vilket jag uppskattar stort. Men idag har jag som sagt ingenting särskilt på min lyra. Jag ska bara glida omkring och så lite, har röjt lite här. I det här stora tunnelväxthuset så har ju det skett ganska stora förändringar sen vi satte upp det. Men vi har inte riktigt berört det här med bänkarna riktigt. Så jag tänkte att vi skulle ta ett rejält tag på det idag. Vi har funderat fram och tillbaka, eller mest jag kanske, om hur det här skulle se ut och vad vi har för behov liksom av bänkar och så här. Och det som gör saker och ting lite klurigt är att det sluttar väldigt, så att i den änden så är det 1 meter högre ungefär än i den änden. Så oavsett vad man väljer att sätta upp för liksom lösning av bänkar och så kommer det att krävas lite justering. Och redan när jag bestämde mig för att vi skulle ha ett tunnelväxthus så visste jag att jag ville ha bänkar i det och att vi skulle ha någon typ av plantförvaring eller att odla växter här inne, men då inte rakt ner i marken eftersom det är väldigt stenigt och inte så fördelaktigt helt enkelt. Och i min drömvärld så var det liksom att sätta upp någon typ av hyggligt permanent lösning som är superstabil. Nu när man har odlat en vinter och känner på tyngden till exempel från backar med tulpaner och liknande, om vi skulle vilja använda tunnelväxthuset till att driva fram sånt. Så oavsett vad vi väljer så måste det liksom vara stadigt som tusan för att det ska funka.
Och jag såg en video på YouTube från en handelsträdgård, för det är ganska länge sedan. Och där har de byggt upp enkla bänkar med liksom ribbor som låg kortsida till kortsida. Så att man kunde ställa antingen backar eller brickor på själva bordet. Och jag gissar att det var någon form av tryckimpregnerat virke. Så när tunneln väl var på plats så bestämde jag med snickare Fredrik att han skulle hjälpa oss med bänkar, och vi spånat fram och tillbaka om hur det ska se ut. En sak som vi ser i våra större växthus är att det är svårt för folk att gå därför att det är så väldigt tajt med plats. Och om vi vill använda den här platsen till att också kanske genomföra olika typer av evenemang och liknande, så måste det finnas lite rörelse utrymme helt enkelt. Också för att det ska vara enkelt för oss att bära och flytta backar, eftersom vi nu gör det till väldigt stor del. Så det var bra för mig att ha gjort några månader först på handelsträdgården för att se liksom vilka behov vi egentligen har. Och då bestämde vi att vi skulle bygga bord, plats, alltså platsbyggda, så att de inte tillverkade någon annanstans och sen transporterade hit. Helt enkelt för att det lutar så förbannat så att man måste liksom jobba ordentligt med konstruktionen på plats. Och tryckimpregnerat virke. Det är någonting som jag har varit ganska så här återhållsam med. Men som jag har fått berättat för mig nu, att det tryckta virket som tillverkas idag innehåller inte de mängderna liksom gift som det gjorde förr i tiden. Då. Så att det är i princip, vad jag förstår, riskfritt att använda det i odling. Och det är ju jättebra. Och här har vi ju liksom en stor mängd vatten, så att grejerna kommer ju stå, det blir fuktigt under backarna eller vad det nu är man använder. Så de här bräderna måste tåla en stor mängd fukt. Så tryckimpregnerat virke, och sen då att det är byggt i etapper. Tre etapper för varje länge, och som sen liksom sniglar sig neråt. Och sen att vi har under bänkarna så finns det också ställutrymme, men det sluttar i linje med själva växthuset då. Nu kan ni få titta tillbaka en liten stund på hur bygget har gått till. Och det är Fredrik som snickrar och har varit tålmodig med att bli iakttagen av en GoPro-kamera också. Så det detta bygge har lämnat oss med är tre stycken bänkar, två i ytterkanter och sen så en rejält bred i mitten. Ett önskemål från mig då var att bredden på ytterkanterna ska vara så pass liksom väl tilltagna så att vi får plats med så mycket som möjligt. Och idag får vi plats med en back som står liksom på längd, och sen så har vi en back som står mer på bredden bakom, så på det sättet kan vi maxa ytan väldigt bra. Vi tänkte jättemycket på om vi skulle ha en kant i fram. Om det är så att vi skulle vilja ställa plantorna bara rakt ner på bänken. Men det är så himla svårt. Om man skulle dra tunga backar, då måste man liksom upp med dem och över kanten. Och det blir ergonomiskt lite jobbigt. För nu har vi skippat den här kanten och det verkar funka jättebra. Mittenbänken är bredare. Jag kommer inte ihåg måtten, jag har inget måttband med mig eller tumstock, så nu vi får skippa det. Men där får det plats i alla fall två backar och sen plantor i mitten. Och mittenbänken är lite kortare eftersom folk ska kunna gå in och runda där borta också. Så den är byggd i två etapper då. Och det här har ju visat sig vara skitbra, därför att om vi möblerar om lite grann, som nu inför torsdag när vi ska göra kransar också hade jag tänkt,
så har vi hela det här utrymmet som ett arbetsutrymme. Så i veckan som kommer nu då, så blir det att binda buketter antagligen inomhus. Och sen gör vi kransarna här i tunnelväxthuset. Så när vi har våra blomsterkvällar framöver så kommer vi kunna ha två arbetsplatser, vilket är väldigt bra. Jag kan säga att det blev bättre än vad jag hade tänkt mig det här bygget. Jag vet inte vad det kostar riktigt än, för jag har inte fått någon faktura. Men det är väldigt, väldigt fint. Nu ser ni inte riktigt helt, men jag tror att det var så att Fredrik hade lite virke över och byggde liksom en front som blev jättefin. För då ser man inte den bråte som vi har lust att placera bakom. Och dessutom så är liksom, ja, men såna här små detaljer med att det är fint helt enkelt. Och en jättefin detalj som man kanske inte tänker på först, men det är att han har banne mig slipat varenda liten kant på varenda liten bräda. Och det gör att man fastnar liksom aldrig med skjortan eller med ärmen, eller att man river upp någonting när man drar över brädkanten, utan allting är liksom, det är så himla fint, både för oss som arbetar och också för oss som kunder. Så det har varit guld att ha en samarbetspartner som är så lyhörd och förstår liksom vilka önskemålen är. Så det tackar vi för. Och nu tömmer Otto tomater. Blir det tomt, då måste vi fylla på med nya grejer. Så att nu ska jag faktiskt gå och så några backar som mina odlingskompisar i medlemsgruppen har gett mig. Så jag har en lista i mobiltelefonen över saker. Så nu är det bara dags att så och fylla upp med nytt. För även om vi nu bara är i juli månad, så har vi ju många månader kvar för växtsäsongen för just grönsaker. Läs på sarabackmo.se, kolla inlägg från juli tidigare år som jag har bloggat. Så finns det massor med förslag på grönsaker att odla vid den här tiden på året. Och om du inte har lyckats att driva upp dem själv, så får du väldigt gärna besöka oss. För här finns grönsaker för den senare delen av året också, så kom och besök oss och handla grönsaksplantor. På er. Då är det en regnig dag i juli. Det är onsdag idag. Trots att jag har försovit mig så är jag först på jobbet. Och kanske just för att jag har försovit mig så är jag också på väldigt bra humör. Fått sova färdigt. Härligt. Jag har varit hemma hela helgen. Ledig 3 dagar och jag har varit uppe med tuppen varenda dag och ut och odla i min egen trädgård. Och är... jag har så skön känsla i kroppen när man har fått komma ikapp lite. Så jag har startat dagen idag med att gå runt på våra odlingar här. Och bara landa lite grann. Precis som hemma så tycker jag att det är många tankar som kommer till en och många insikter. När man bara glider runt och kikar. Dessvärre är det regn i luften nu. Och jag hade velat skörda järnet nu på förmiddagen och morgonen. Men jag får helt enkelt hia mig lite. Det är så att vi odlar väldigt många saker på gården som passar till att torka. Och de sakerna vill man ju helst skörda när de är som finast. Och här på leran, som den här platsen kallas för, så har vi just nu bärnstensvippa. De här små skira stänglarna med orangea frökapslar. De ska skördas. Vi har risp. Den skördas när blommorna har slagit ut. Då är den som finast. Och de behåller alltså sin färg helt i princip när man torkar dem. Så de är ju otroligt tacksamma. Och för att växten ska producera mer och mer under en ganska lång säsong ändå som är kvar. Det är många veckor. Kanske in i september där någon gång. Som
Vi kan skörda, men då måste vi fortsätta hela tiden och plocka av så att växten producerar mer. Här är ju sommarblommor ganska lika en del av grönsakerna faktiskt. Att, när man plockar bort växtens möjlighet att sätta frö, och det är ju det som själva blomman är grunden till, eller hur? Då blir växten stressad och tänker att, vad fan, nu måste jag ju blomma ännu mer så att jag får lov att producera frö. Och det är därför som vi, när vi skördar så stimulerar vi växten att sätta fler och fler blommor. Så om man har en sommarblomma och aldrig skördar den utan den bara får liksom vara fin, då sakta liksom tillväxten ner. En rosenskära där man inte plockar bort frökapslarna till exempel kommer förr eller senare att se lite dassig ut. Men om man skördar mycket på den så kommer den att se fin ut under mycket längre tid. Och det är samma precis som med bönor och sockerärtor till exempel. Ju mer vi skördar, desto mer producerar växten. Här har vi en uppsjö av en superfin jungfrun i det gröna. Som inte är den traditionellt blå utan en vit och limefärgad historia. Det som står på tur att skördas här, det är frökapslarna. Men de vill man inte skörda nu när det är blött, utan de måste torka upp lite. Och de torkar vi och använder till kransar och torkade buketter. Och här finns ju jättemycket. Vi har faktiskt börjat att vattna. Det är så torrt och jag tycker inte att det växer så bra som den här platsen borde prestera. Så då frågade jag faktiskt Anna-Stina om det finns någon anledning till att inte vattna. Som man ser att vattnet tar slut snabbare eller om det inte är lönt eller så. Och då sa hon att det brukar växa bra. Men då skulle jag nog vilja peta på lite till här. Man ser jättetydligt en sak också. Det är att det är väldigt många växter som växer sämre närmare boken. Och det är ju förklarligt eftersom rötterna till trädet är som liksom störst och starkast där. Och ju längre ut vi kommer här på den här biten så växer det bättre och bättre. Växterna är större och frodigare framförallt. Idag när det regnar då så har jag gjort en liten lista över saker som man kan ägna sig åt. Otto kommer om en stund. Jag tror att han skulle kunna fräsa på åken, det vill han gärna. Men nu i helgen så tänkte jag att vi skulle försöka ha ett litet utbud till hands av perenner. Vi har ju några stycken som verkligen har stuckit ut. När jag har delat i sociala medier och som har fått väldigt många att fråga. Och det är bland annat den här astilben. Den ser kanske lite futtig ut just nu, men det är för att vi har skördat de största stänglarna. Vi har skördat mycket till att torka. Och jag tror vi skulle kunna ta lite till nu till kransar och liknande, om det torkar upp lite idag. Men det är många som har varit intresserade av den här stilben och också den lite mer mörkcerisa. Och jag vet inte vad den här sorten heter. Den har stått här på gården säkert i några decennier. Men den är ju oerhört tacksam. Och nu är det dags att börja dela den. Så det hade jag tänkt fråga Agnes om hon vill gräva upp och sätta i kruka. Så att ni kan köpa. Vi har frigjort lite plats i tunnelväxthuset nu och kan duka fram lite perenner där. Det här är vitlysing. Och den är så fin. Jag är lite osäker på hur den står sig när den är bara så här. Så här är den ju så vacker innan den har slagit ut. Jag har gett det som ett tips när vi har haft rundvandringar här på gården under visningar, öppen trädgård och så. Det här med att odla perenner i skugga. Ni ser att här så finns det, ja, det är tre rejäla rader. I den här raden som är nermejad nu, där växer det pingstliljor. Och att ha perenner i skugga till snitt är väldigt fiffigt eftersom de blommar ganska långsamt och sakta. Det blir inte överblommat på det sätt som sker i full sol. Och vi har så spännande saker på gång här nu. Tada! Våran växthusgrund. Agnes och Otto har ju röjt en hel del här. Och i veckan nu så dundrade in markväv. Så vi ska täcka hela det här området med markduk. Och därefter ska det göras odlingsramar
som går från långkanten och utåt mot en mittaxel. Och här ska vi bygga en perennodling där vi helt enkelt kan föröka perenner i idén. Får vi se hur det faller ut. Nu blir det många tankar här på morgonkvisten, men så är det när man går runt här. Då får man massa idéer och vill berätta om allt som man har på gång. Här inne har Otto rensat ut massor och flyttat omkring och lagt ny plast på bordet så att det ska vara berett inför hösten. Jo, men en lärdom som jag har nu från vårkanten är att jag har varit lite dåligt förberedd. Eller att jag har förberett mig för sent för saker och ting. Så jag har inte haft riktigt hum om liksom exakt hur arbetet på åkern med frilansodlingen ser ut till exempel. Och då har vi kommit igång för sent med grejer. Och det här tänker jag nu dra lärdom av inför hösten. Så jag har redan nu gjort en plan vecka för vecka. September, oktober, november. För att då har vi jättemycket arbete framför oss. Vi ska ta emot lökväxter och sätta hyacinter. Vi ska sätta tulpaner. Vi ska sätta narcisser. Och allt det här är sånt som ska skördas ju nästa år och ge en intäkt då. Vi ska också rensa upp i våra frilansodlingar, vilket är ett jättestort jobb. Och där ska vi ju också etablera en ny typ av odling med mer täckodling och en mer hållbar variant som också innebär att vi tar tillvara på allt växtmaterial på ett annat sätt än som gjorts tidigare. Och eftersom det är också någonting nytt så gissar jag att det kommer ta lite längre tid än arbetet tidigare gjorts. Därtill får vi ju ett gäng tusen plantor som ska skolas. Och det är ju panser och de här sakerna som ska övervintra i växthus nummer 2. Så för att allt det ska klaffa så måste vi ha liksom olika teman kan man säga för varje vecka. Så att vi vet liksom att den här veckan så är det fokus på detta och så vidare. Så det känns bra att jag är lite i fas där. Men vi kommer ju hamna ur fas också. Ett test det här första året liksom är i princip allt. Så får det vara. Det här är Birgitta. Ja. Här är Sollan. Ja. Och vi sa ju, Emma och jag, efter förra veckan där, att vi var så glada att ni hade kommit till oss. För det var så roligt. Ja, och så hade jag ju inte fått det på bild. Men nej, så här ser de ut. Tog vi med en kompis, min gamla jobbarkompis. Hej, jobbarkompis. Välkomna. Tack. Hej allihopa, vad roligt. Ja, ni kan vänta. Kan ni plocka sen så hade man inte färskat. Ja, titta, här sitter damerna. Ja. Ja. Jag sa så här, vill ni ha lite morot till förrätt? Där är Lisbeths bananer. Man blir trött av att vara här. Ja. Men du har ju dragit en del rövarhistorier idag, Birgitta, också. Ja. Om den här gröns... Var ogräskursen där alla damerna blev så berusade? Ja. Det kanske är samma med er äppelkaka. Man blir lite uppskruvad. Men ni har gjort så fina grejer idag. Kransar har ja, ni gjort idag. Ja, kransar har vi gjort. De var väldigt fina. Mm. Vad tycker ni om upplägget då? Ja. Och vill ni säga något? Nej, det var bra. Där var det väldigt luftigt och fint där vi stod. Ja. Det berodde nog på att en del gick ut här. Där inne upplevde jag att det var väldigt tätt när man kom in. Men de kunde ju också ha gått ut. Men det var ju så mycket folk. Vi blev ju så överraskade idag. Att det var så, var kom alla människor ifrån? Det var ju fantastiskt. Mm. Och Birgitta, många satt ju ute här. På gräsmattan. Ja, och man sina buketter. Ja. Och här kunde man ju vara så att... Man kan säga så här, du hade ju kunnat gå ut. Ja, det hade jag kunnat. Men vad
härligt att se er sitta och avsluta. Ja, det är här. Här också. Ni började och avslutade. Och, ja. Mm. Och då är ju frågan, när ser vi er igen? Ja, snart. Snart. Det är inte omöjligt vi kommer. Nej, inte alltihop. Alltså, vilket härligt gäng. Ja, vi ses snart. Tack så mycket. Hej. Har du någonting, papper eller något du kan ta? Det har vi. Vi går upp och fixar. Ni ska åka. Kan ni inte bara visa upp era buketter först här? Så vi får se. Kolla vilka rosa karameller. Var det svårt att göra buketter? Jättesvårt. Ja. Trots min pedagogiska genomgång. Ja, det var inte det som var problemet. Men är ni peppade att gå hem och testa med annat som ni har? Man måste ju öva sig, det är ju det som är. Mm. Du höll nog på att ge upp där ett tag. Ja. Och tur att du inte gjorde det, för du fick ju med dig en liten godispåse. Men nu ska vi sätta lite vatten runt skälkarna så att de klarar sig. Klockan 7:20 och det är ju faktiskt väldigt tomt på blombordet. Och det är tomt nere i tunnelväxthuset också. Här är lite rudbeckia kvar och lite sinja, bolltistel och solros. I övrigt så är det faktiskt, Emma, nästan helt tomt i lökkällaren. Helt utplockat. Och jag hade ju skördat jättemycket i flera dagar för det här tillfället. Det var ju tur faktiskt. Vad gör du nu? Nu klipper jag av sinjorna till kortare skälk. Och sen ska vi lägga dem i tråg för att torka så man kan göra kransarna dem sen. Precis. Jag håller på att förbereda nere i tunneln de solrosor som är kvar. Så. Samma metod där. Det här är ju småblommiga solrosor. Så bara lägga dem i en back med papp och så lägger vi dem i lökkällaren. Nej, inte i lökkällaren, i pannrummet ska de ju. Och sen är idén att vi ska kunna plocka fram dem när helst vi vill göra torkade kransar. För det, nu gör vi ju färska kransar fast med blommor som kan torka. Och i höst så gör vi kransar med torkade blommor som har torkat. Men nu håller vi på som sagt att packa ihop oss. Imorgon är det du och Agnes va, som är här. Jajamän. Emma, för jag ska vara ledig. Det är så svårt att vara ledig för man vill vara här hela tiden och titta. Men du, nu är vi ju jättenyfikna på hur den här dagen har varit. Min uppfattning är att det har ju varit väldigt mycket folk. Men det är också för att vi har ju knutit ihop oss på lite mindre ytor. Mm. Det var ju väldigt fullt här inne. Och det var mycket folk också i tunnelväxthuset när jag hade en genomgång av kransarna. Satte igång den. Och likadant här inne med buketterna. Men alltså vilka grejer folk har skapat idag. Så himla fina saker. Fantastiskt. Det är jätteroligt att stå här i kassan för jag får ju se, ja, allt, får se allt som folk har gjort. Men du, nu är vi nyfikna. Det här var ju första dagen som vi hade kransbinderi. Och jag hade inte en aning om, alltså om folk... Ja, men helt ärligt, om folk skulle ta så sjukt mycket blommor att det inte skulle kännas värt det riktigt. För att så skulle det också kunna vara att det blir så superfläskigt. Men jag tycker att alla höll sig så fint inom liksom ramen för vad man tänker funkar. Vet vi någonting om hur många kransar som vi har? Ja. Men ska du börja med att berätta hur många köp vi har, ja, under den här kvällen? Vi har haft 51 köp. 51 köp? 51 köp under denna korta torsdagkväll. Alltså det är det som är, vi har öppet 17-20. Mm. Och sen har vi ju haft då kransar. Vi har haft 7 kransar. Och vi har haft 33 egna buketter. 33 buketter? Mm. Men du sa att det var många som har gjort både krans och bukett. Aha. Det är ju jättefint. Mm. Och så vad sa du, 51 köp... Och det är en ganska hög snittsumma per köp. Ja. Och det är jätteroligt för att vi har inte sålt så många väl, alltså vanliga växter i kruka. Inte jättemycket, utan folk har kanske köpt någon. Sen var det ju ett par här som köpte en hel del. Jaha. Både ett par, lite olika fuchsier och lite tvillingsborr och sådär. Och sen har vi ju sålt en hel del av astilben som man har grävt upp själva. Det gillar vi! Ja! Ja. Och anledningen till att vi blir så glada för astilben är för att vi har ju lite planer för den där delen av åken. Där vi ska förhoppningsvis kunna fräsa upp och liksom
Är det myror som äter på mig? Ja, och göra i ordning den delen. Men det innebär att vi själva måste gräva bort en del växter. Så att om ni som tittar på det här har lust att komma hit och hjälpa oss att gräva bort. Och köpa astilbe i två olika nyanser och stormhatt, så blir vi jätteglada. Mm. Stormhatten tror jag att folk drar sig för att köpa, för att den är ju väldigt giftig, va? Men det är lite synd, för den är min favorit just nu. Men på det hela taget, Emma, så kan vi väl säga att det var en kanonkväll. Super, super trevligt. Hade du gissat? Nej, jag blev jätteförvånad. Det bara stormade väldigt in människor här klockan 5. Ja, det var så roligt. Jag var så förvånad. Man stod där nere och bara, gud, vi måste ju plocka fram och plocka fram och plocka fram. Så, ja, men den här dagen har vi ju väntat på. Ja. Och väldigt roligt att folk fick gå och plocka själva på åkrarna också. De fick gå och välja även det som inte det uppskattades. Och det här är ju ett resultat för att jag har varit väldigt anti självplock. Men kommit till en punkt nu att när man tittar i våra säljrapporter, alltså vad vi har sålt för någonting, så är det ju, vi säljer helt enkelt inte så mycket snittblommor så att det egentligen är lönt att hålla alla de här stora ytorna. Så vi måste göra saker och ting så att vi får igen pengarna. Och då är ju, alltså de pengar som arbetet har kostat, så är det. Och då är ju en sån här kväll, är ju naturligtvis en bit på väg, men vi behöver många sådana kvällar. Och då får man ju tänka, det här är liksom ett första del i liksom den trappan. Mm. Så att nästa år kanske vi kan ha såna här kvällar 2 dagar i veckan. Eller 3 dagar i veckan. Mm. Man vet inte. Men nu ska vi helt enkelt packa ihop oss. Det är ju så, vi stänger klockan 8. Men sen har vi ju ofta alltså kanske en timme att ställa i ordning saker och ting. För att ni ska ju också ha en fin butik imorgon, eller hur? Amen.